6205, funktionen f av x, sorry där. Är lika med 3x, är där med 4. Så vi tittar på beräkna, är det a, så är det f av 2. Det betyder vår x är lika med 2. Här. Den här betyder att x är lika med 2. Så har vi 3, multiplicerar med 2, är där med 4. Där har vi 10. 6 plus 4 är 10. B. F av 0, det betyder x är lika med 0. Så 3 multiplicerar med 0, är där med 4. Så får vi 4. 3 multiplicerar med 0 är 0. C. F av negativ 1. Det betyder x är lika med negativ 1. Så har vi 3 multiplicerar med negativ 1. Är där med 4. Så har vi 1. 3 multiplicerar med negativ 1 är negativ 3. Är där med 4 är positiv 1.